Idag fick e-handelslösningar paket från Google. Ska bli spännande att se här. Google skriver att man är trevligt att man ska vara tillbaka från semestern. Och så har vi fått såna här reklamgrejer som vi kan dela ut. En bunt här. Och så har vi fått sådana här. En låda med sådana här Google Engage-fråga om AdWords. Och så har de tryckt vårt namn i e-handelslösningar på. Och på baksidan så är det en sån här kod. Varsågod, 750 kronor. Annonsering på Google. Kul! Så vi kan ge bort sådana här till våra kunders. Alla som köper webbshop nu får en sån här. 750 spänn gratis reklam. Så passa på att sälja webbshoppar från ehandelslösningar.se eller köp en webbshop från oss. Så får ni en sån här. Testa oss gratis på ehandelslösningar.se. Tack Google. Mycket roligt. Uppskattat. Skickar sån här trycksaker till oss och reklam till våra kunder. Jättekul. Det ska bli spännande att se hur det funkar.